Okej, kan du inte filma lite längre ifrån bara så... Tjena kändis TV, mitt namn är Sami Badran och jag står här med Sigrid Bernsson. Vad är det mest romantiska du gjort? Alltså jag är inte så bra på romantik, men... Men typ, jag vet inte, bjuda på utomlandsresor och ha jävligt, jag vet inte. Det är inte så att jag så här köper rosor och blommor och så. Om du skulle göra något romantiskt med någon, hur skulle du vilja göra det då? Köpa kebab och vin. Ja. Och se på Prison Break. Ja, bra. Är du på? Helt klart. När kör vi? Det här ska bli väldigt spännande. Är ni duktiga på detta? Ja, jag är det. Jag är skitdålig på att rita. Ja, men det är roligt att rita av folk. Det är lugn, men hallå, du får inte stötta till mig. Nu har tanden sned. Eller hur mycket är det? Hur långt är det kvar? 33 sekunder kvar. Men hallå, ej, jag blev ju asnygg. 5 sekunder kvar. Nej, hallå, lugn. 3, 2, 1. No, släpp allt ni har. Men vet du, jag glömde det viktigaste. Min stjärthaka. Alltså, hon håller på att ta på min stjärthaka hela tiden. Det är jättekul. Så här. Så här. Jag tycker det är jättesnyggt med stjärthakor på killar. Men han tror mig inte. Nej, jag tycker inte det är snyggt. Så, säg tre positiva saker om Samir. Du är nog den roligaste människan jag träffat. Och snällaste. Mm. För, ja, verkligen. Det bästa med dig är att du alltid är glad, alltid ler. Inget psykopatleende. Men ser man ju här, alltid. Jag försökte rita hennes leende. Hur tycker du att det gick? Ja, men hon stötte ju emot mig sen hennes tand blev sned. Och sen tycker snyggaste jag du har... Snyggaste kan du lägga till också, så blir jag glad. Och sen är du snyggaste också då. Ja, men du gör mig alltid glad. Och sen, ja men jag tror det är just de grejerna som är positiva. Och man har alltid jävligt roligt med henne. Mm. Alltså alltid. Vem vill du bara naken med på Sergels torg? Viktor. Det tycker jag vi kan göra. Vill du? Ja, någon gång. Spontant. Det är ju fyra grej. Alltså, vad folk inte förstår, det är ju fyra. Det är om, ja. Om vi vinner Let's Dance kan vi ja. Göra. Ja, då kommer ni göra det. Ja, då gör vi det fan. Men jo. Då ska Viktor med. Ja. Alltså, verkligen. Vi kör. Okej, Viktor, var med på den här. Vinner vi Let's Dance, då kör vi. Bada nakna på Sergels torg med Ziggy Boy. Ziggy Girl. Vem såg dig naken senast? Ja men, det gjorde de på Let's Dance. Det var ju när jag tog, nej alla. Jag menar jag tar med tröjan. Det var väl inte att vara naken? Nej, men... Vem såg din snopp senast? Ja men det vill jag inte gå in på. Var det en tjej eller kille? En kille. Var nej, det... Vad är din relationsstatus? Och jag är singel. Men jag letar inte direkt efter någon. Man hittar aldrig det man... Alltså så. Så är man singel så är man bara singel liksom. Mm. Det kan vara så att någon tycker om mig mer än som vän. Då får den personen gärna säga det. Har du det någon du veta. Som du tycker om mer än vän då? Nej. Nej? Inte just nu. Nej. Ljug inte. Nej, jag skojar. Okej. Okay. Har du fått ditt hjärta krossat? Nej, faktiskt inte. Ja, men hur har faktiskt... du kunnat inte göra det? Men om vi säger så här, om en tjej skulle vara otrogen mot mig, eller är otrogen, då är det hennes förlust, då förlorar hon mig direkt. Ja, oh, that's it, jag kan inte gå och lägga mig och gråta. Men har du krossat något hjärta? Ja, det har jag nog. Ja, varför garvar du? Ja, det tror jag. Alltså, ja, jo, det har jag väl. Alltså, inte med medveten, men det är så här, om mina känslor har försvunnit så vad fan, då kan jag inte göra så mycket. När fixar mig det att skratta senast? Jag menar så... Jag vet inte hur mycket jag garvar när jag är med dig. Det är så här, men senast, alltså för några minuter sen. Jo, det var kul. Du skickade en video till mig igår. Mm. På den första gången vi gjorde den här dansen. Mm. Då stod jag i mataffären. Alltså jag garvade så jäkla högt. Ja, men hon har gjort en koreografi där jag så här hoppar efter henne så här.
Alltså jag springer efter henne så... Jag springer efter henne som en mupp. Alltså som en riktig mupp. Och det ser så jävla weird. Tycker du det? Vem är din bästa partner? Sigrid eller Viktor? De får en delad plats där faktiskt. Skulle jag säga. Ja. Ja men de är bra på olika sätt. Sigrid är gladare. Och lite snällare än Viktor. Tyvärr Viktor. Dina ögon har jag alltid sagt är väldigt fina. Ditt hår är fint. Ja, tack för det. Så tycker jag du har fin mun. Och du har fin mustasch. Tack. Fast jag har varit med Viktor så jävla länge. Alltså vi har ju fan, jag och Viktor har jobbat tillsammans i 4 år. Vi har jobbat med varandra typ i 5 veckor. Men ni får en delad plats. Så det är ändå bra jobbat på 4 veckor. Verkligen. Eller på 5 veckor. Jag är väldigt nöjd. Ja. Tony Irving är snäll ibland. Och jävligt söt. Och jag tror att han är snällare än vad folk tror när han bedömer folk på dansgolvet som dansar. Och du sa i början att du trodde din kropp var i dålig skick. Vet du, om det är dålig skick, du borde ha min kropp. Okej, tack så mycket. Hälsar vi alla kändisar, eller förlåt, alla fans på kändis-tv. Peace. Hon har verkligen blivit lite småhjuta.